Prasslar det här? Prasslar. Är den liten eller stor? Vad fan är den? En liten. Har vi några hinder då? Så här går det. Så här går det när man är girig. Här var den började. Jag ska... Du får gå ut en stund, det är bara bra för då. Då slipper jag vara orolig imorgon bitti. Så kommer jag med ut då. Så vi spisar upp den här. Ja, inte gå. Det är lyxmat det här. Skuggan, jag slipper jobba. Kom då Kissi. Middo. Middo. Kissi. Det är färskvara. Kissi. Han kommer inte ut, fan. Nu får man ligga där. Jag är där ute. Här kissen, herps. Här kissen. Svansen. Så jag ser fan ingenting. Var är svansjäveln på den? Kissen. Det ska vara så svårt. Kissen. Där har du den. Ta i dem händer. Svart feber. Ja, det är så jävligt där inte. Vad blött det var det nu. Har det regnat? Nej. Fan. Jag ska inte behöva ha de där fällorna. Ska jag gå in levande i de här nya fällorna. Men de är så jävla dumma så. Alltså. Jag beter på den här då. Ja då. Är det någon här inne då? Jag vill titta in där. Se. Dörr. Luckan i vägen där borta. Den är på den sidan. Ska gå. Så. Vi laddar inte mer. Jag räknar med att det var många kvar igår. Och idag kanske. Jag har inte sett filmen. Jag gjorde filmen igår. Men kameran ser ju. Jag laddar den där fan med det. Man ska ta slut allihopa. Det är viktigt. Ja, nu har jag ju hårdare ost. Så. Men jag ser ju hur de äter på osten. De är inte dumma. För fan, de är smarta vet du. När de äter så trycker de framåt. På osten. Det gör de. Men nu är allrums, Lars. Nu ska vi se om det blir någon skillnad på allrummaren. Lars Osten. Nej, det var grevé där. Det var grevé va? Men det var allrums grevé. Allrums grevé är det. Det är inte... Det är bara en heter allrum. Vi kanske skulle vända på den här jäkla tappen istället. Det är jag som har gjort fel. Eller får sitta så där. Men det är väl som tillverkar såna här nu. Den är importerat. Det är en liten träbit. Och sen är det fjäderstål då. Stål och tråd. Så. Jag brukar inte hålla så länge. Ja, det är trätt där som jag har lagat många sådana där genom året. Det har inte varit så mycket sork någon gång som det har varit i år. Kan det ha varit i de där buskarna där ute? Alltså blommorna. Har jag matat fåglar med havregryn? Det kan vara det som håller igång ett. Men då är det ju, då underlättar man ju för faunan. Fåglar och... Men om det kommer en mård, vet du, han käkar upp alla möss snart nog. Det brukar komma en mård och gästspela här. Det ser man snart på den där tarbiten där uppe. Den försvinner snart. Jag tror det var ekor som tog den förra året.
Och då var det mål också. Jag har ingen film på det. Det är svårt att filma målar. De är så skygga. Det är riktiga rov. Små rovdjur. Det är små järvar, målen. Skogsmålen. Och den kan klättra också. Jag tänder lamporna där ute. Jag ska inte ha elda för kråkorna. Eller ljuset. Lona, är det den lampan? Eller min lulampa? Och den där lampan ska jag släcka. Jag har ju rörelselampan också. Giso! Var ute nu så slipper du gå upp klockan 4 på morgon. Ja, då ska han ut annars. Han får ut den. Det är bara bra. Så kommer han in. Så sover han imorgon bitten när vi ska... Han ska på... Liten kond... Hälsokontroll. 70-årskontroll ser du. Jag ser honom. Katten, du är dement. Ska du ta dementesta honom? Skuggan. Ja, det kan man väl göra med katter med. Jag är skeptisk mot sånt där. Nej, det ska vara en robot som testar den. Den där tuben. Då får titta i skallen på den. Nu kan vi det här, hej då.